Det gjorde jag inte egentligen till en början, utan jag blev faktiskt rekommenderad, och det här skulle passa dig jättebra, och gud alltså, folk skulle älska dig, du är så tokig och du är så glad och det sprider så mycket kärlek. Så jag hade ju inte ens sett på liksom Farmen överhuvudtaget. Jag hade bara liksom hört talas om det här med Naken Janne och Farmen Stina, tror jag det var någonting. Så då var jag tvungen att göra en research. Vilken otroligt fin produktion. Ja, men jag kanske ska söka i alla fall då. Så då skickade jag in en ansökan och lite om mig själv. Och så fick jag ju då tillbaka att jag skulle fylla i de här formulären. Och det tog ju över en timme. Så det är väldigt djuplodat. Och så hör man ju tummarna såklart att man skulle få någon respons. Och inte bara tack men nej tack. Och så på den vägen var det. Och sen så hamnade jag i slutcastingen där. Och så fick jag reda på att du är en av Farmen-familjen. Vilka människor och vilket jobb det ligger bakom det här. Det som ni tittare inte vet, det är jätteproduktion. Och det är mycket som ska klaffa. Det är tekniska saker. Vi är ju långt ute i Tossemarkerna och alla är så otroligt fina människor. Alltså de som har fått ihop de här människorna som sitter på besluten vilka ska vi samarbeta. De har ju otroligt mycket tänk bakom det hela. Man känner verkligen att det går en röd tråd genom varenda deltagare som är i det teamet. Så jag älskar dem. Jag ryser nu när jag pratar om dem. Alltså det är så fina. Jag saknar det som byggdes upp så småningom när folk började tappa masken, alltså nu pratar vi inte negativt tappa masken utan positivt, när man kom in dem under skinnet på ett mera privat och inte så mycket spel, utan att vi liksom lyfter med skalar liksom av lager för lager som på en lök, och till slut så var man inne i hjärtat hos folk. Det saknar jag, den underbara bubblan vi levde i, för vi vet att snart så ska man ut i det verkliga livet, och man hoppades innerligt att hoppas vi har den här kontakten sen också. Och det har vi faktiskt, en väldigt fin kontakt nu. Trots att det blir via videolänk eller WhatsApp eller vad det nu är. Vi skriver nästan till varandra, vissa utav oss i alla fall. Den största delen har en otroligt fin kontakt. Jag saknar dem. Jag saknar människorna att kunna pussa och kramma på dem. Sen är det väl så här också att de är ju rädda för sitt egna skinn, och man spekulerar nog, och är det här ett spel för gallerierna, eller är den här människan verkligen sådan, eller kommer jag bli stucken i ryggen om jag säger det här, och du vet sådär. Så det är mycket misstankar, tror jag. Sen är det lätt att man missförstår. Allting penetreras i vilket ord du använder och när, i vilket sammanhang, som kanske inte alls hade reflekterats på om man sa det här utanför, här är verkligen. Jag tycker det är lite synd att det läggs så mycket energi på hur vi ser ut, våra kroppar och utseendemässigt. Sen får man inte glömma, jag har jobbat som modell sedan jag var 14-15 år. Alltså stått framför kameran, och de senare åren har jag stått många år bakom kameran. Jag vet hur man ska fotografera, jag vet vilka ljus som är en fördel för dig. Eller när det inte är, som till exempel sådana här saker, när alla hakorna framkommer helt oskärmigt. Jag känner någonstans att det är klart att det används filter. Det är klart att man kanske lägger på någon form av, när man inte vill ha så mycket kontrast, för att sänka ljuset. Som nu till exempel när vi pratar, då sitter jag ju med ett insläpp från ett fönster. Jag sitter här i mitt bibliotek. Jag har även en dörr med glas, en slipad glasruta bakom mig. Och det gör att ljus reflekterar, då kan det flimra lite så här, och då tror folk som inte kan, aha, nu har hon filter på igen. Det här är absolut mycket spekulationer bland folk som inte är kunniga över varför ser det så ut, och varför ser jag inte dina fräknar nu, och det har väldigt mycket med ljuset att göra. Jag tycker att lägg hellre energi på det verkliga, så pudeln kärna, vad handlar ett inlägg egentligen. Vad är det man vill belysa? Och kanske inte riktigt sådär mycket på att men du är inte det lik. Du måste ha gjort ett ansiktslyft eller botox eller
Jag kan sminka mig och göra mig till helt oigenkännlig om jag vill, för jag är proffs på det. Och som sagt, jag kan min sak. Från ena dagen till den andra. Nu är jag liksom naken med eller mindre, förutom tröjan. Ja, men lägg energin på något annat istället. Och gud ja, jag är troförlovad. Världens finaste man, en norrlänning från Örnsköldsvik. Där jag pendlar ganska mycket, så att jag försöker ha så mycket tid som möjligt uppe i Övik då, Lämmersjö som det heter. Och så har jag kvar min lägenhet, eller vi har kvar lägenheten här i Göteborg då. Så att, jo då, jag är lyckligt förlovad. Den här linslusen älskar ju vara med i TV. Och alltså det här med den här psykologin som är väldigt intressant i hur vi människor beter oss i olika situationer. Vi vet ju inte med oss själva hur vi reagerar i en svår situation. Vi är hungriga, vi äter potatis och råggröt, och de gångerna vi har haft möjlighet att äta kött, så vi går ju på svältgränsen nästan hela tiden, och då kryper vissa saker fram. Så att det har varit intressant i den produktionen. Men hit me. Är det någon som ser det här? Det är, ja, absolut. Let's dance. Hela Sverige bakar. Robinson. Och fram och tillbaka till månen och tillbaka till jorden kallar. Absolut. Inga problem. Jag är på. Ja, vad ni inte vet om, det är att vi jobbar från alltså tidig i ottan och till sena kvällen. Jag vet att många har skrivit om att men de är så lata och de gör inget, de bara sover och sådär. Vi håller på hela tiden. Det finns inte en stund där det inte finns någonting att göra. Vi är på en gård. Tyvärr så har ju då TV bara en liten pyttedel utav den här sändningstiden där de kan komprimera så mycket som möjligt för att vi ska ha någonting att titta på. Men glöm inte bort att det här, alltså, dygnet har 24 timmar. Och vi jobbar på våra uppdrag och det görs massa andra saker som måste göras på en gård. Jag menar, djuren står inte standby. Det finns inget team som kommer med några jädra fodora eller något liknande. Utan det är... Alltså, tittarna måste veta att det här är extremt levande under en komprimerad tid. Mycket måste göras. Att den bästa utsikten är faktiskt insikten. Så tänk på det, folkens. Vad är de varandra där ute?